What up guys, Charlesberg här med en kort liten video där jag tänker visa er vad man kan göra med gamla bananer. Har ni bananer hemma som börjar bli dåliga, börjar bli bruna och lite squishy and nasty, så ska jag visa er tips på hur man kan använda dem ändå. Så jag har lite bananer hemma som är lite, ja, men lite bruna, börjar bli lite liksom oaptitliga så att säga. Men det jag kommer göra är att dela upp dem i bitar och frysa in dem och göra smoothies på dem. Så check it out! Istället för att kasta mina gamla bananer så frös jag in dem ungefär 2-3 timmar så de blev hårda. Och nu kommer jag göra en smoothie med fryst banan och vaniljprotein. Så det kommer bli mer som en frusen milkshake, kan man säga. Mycket godare. Så, very simple. Just like that. Men för att fånga flera flugor i en smäll så kommer jag visa ett sätt att kunna göra det ännu godare. Det är att jag kommer ta frusen mango och jag kommer ta frusen mjölk och lägga i så det blir en riktig milkshake. But still healthy, a lot of protein, a lot of good shit. Right? It's done. So there you go guys. Gammal frukt, frys in den, gör smoothies av dem med proteinpulver eller med mjölk. Och frys även mjölk till isbitar, mycket godare då. Eller bara använd frys frukt. Som nu, fryst mango, du kan använda frysta äpplen, frysta jordgubbar, vad som helst. Gör smoothies av dem så blir det delicious. Alright, peace. Hey Ezekiel, you must be Mr. Griffin. Look, I know you guys are busy with your barn raising and all, but you know, I just wanted to tell you how much my daughter Meg loves your boy, Eli. God dang. I promise you, she... Hey, we got a good thing. Don't know if I'ma see you again.